Tjenare, tjenare, var kompan här och som vanligt har jag problem att komma upp med videon på rättan dag, men jag vet inte varför, jag ska nog börja spela in det här på söndagar istället för måndagar, för när det är på söndagar då hinner jag få upp det på måndagen i alla fall. Jag vet inte riktigt varför jag har sånt problem att bara ladda upp någonting på måndagar. Sånt som händer. Jag är så trött på måndagar så jag har inte riktigt orken till att spela in någonting på måndagar. Så det får bli så att jag börjar spela in det på söndagar istället en dag, ja. Ja, men vi kör väl igång denna måndagsvloggen direkt, va? Och om ni hör någon jävla katt i bakgrunden så är det för att han har någon konstig dryck idag. Att han, eller hon, ska hålla på och bråka om massa grejer. Så ni kan tyvärr höra massa irriterande ljud i bakgrunden. Hon sprang just förbi här och hon kommer säkert börja bråka med en green screen här. Fair enough. Skippa katten. Ja, men det är typ det enda jag har att nämna idag är bland annat att på fredag eller lördag, får se vilken dag det blir, så kommer jag köra en livestream, för det var en förfrågan utav någon kille, jag kommer inte ihåg vem det var, om jag kunde köra en GTA 5 livestream på fredag eller lördag. Det är klart jag kan göra det. Ni kommer få information på morgonen den dagen det gäller, så är det på fredag, då kommer ni få upp en video på fredag att det är livestream på kvällen. Jag brukar börja runt 6-tiden, så men om det är på fredag så får ni upp en video på fredag morgon om att det är en livestream på fredag kväll. Så ja, och likadant på lördagen. Jag tror ni förstår, jag tror inte jag behöver förklara så mycket mer. Tror jag inte, eller? Behöver vi det? Nej. Jag vill även tacka en kille som gav mig ett spel på Steam. Helt random så här, hade inte ens bett om det. Kommer hem ifrån att vara ute med mina kompisar, kommer hem och katten drar mig. Nej, men jag kom hem från att vara ute med mina kompisar, sätter mig vid datorn och ser på Steam. Och där står det Gift, med stor text. Spelet jag fick var The Ship. Jag vet inte om det är något spel som alla har fått eller någonting, utan men jag fick i alla fall en kod utav en kille och jag vill tacka dig. Om du kollar på den här videon så kan du skriva nedanför, så för jag vill veta vem du är. Tack så sjukt mycket. Jag gillar vilka gåvor som helst. Spelar ingen roll vad det är. Det kan vara ett spel för 20 kronor på Steam liksom. Jag älskar er ändå. För ni är så sjukt grymma, mina prenumeranter. Jag förstår inte hur jag kan ha så jävla bra prenumeranter. Jag åker jag tråkar på kanske en dryg kommentar i veckan. Resten är bara vackra så inåt. Så tack så in i Norden för spelet. Det var The Ship som sagt. Så det kommer säkert bli att jag spelar The Ship i helgen också. Så för er som har The Ship så kan ni vara med. För jag kommer försöka övertala min morbror till att hosta en server till oss under detta evenemang. Tycker även om mitt duschhår. Ser man min fina hårbotten här? Ja, jag är tunnhårig! Det är mitt fel. Nej, men det känns som att bara livestream jag hade att nämna denna måndagslogg. Och tack för den otroligt grymma responsen förra veckan. Alltså det var helt sanslöst. Jag tror det är där ni vill ha. Massa random videos som inte har någon koppling till varandra, utan bara som eller ja, ni vill typ ha någon typ av commentary känns det som. För, och nu ska katten skit där. Nej men alltså jag fick ju på min GTA V åsiktsvideo, vad jag tyckte om GTA V, då fick jag åtminstone, där är jag uppe i 301 plus views, så där ser jag inte hur mycket views jag har. Och så fick jag 41 likes, och det är rätt mycket för mig, så keep on liking! Finns inget bättre än likes, alltså det betyder mer än ni tror med likes, alltså det får en att känna att det här har jag gjort rätt, och det får mig att förstå att ni vill ha mer utav den grejen. Så likes är inte bara någonting man söker för att det ser häftigt ut och mycket likes, utan det får en även att känna inombords att man gör någonting rätt, att man vill ha, att ni vill ha mer utav den grejen. Så keep on liking. Like är grymt. Gilla, gilla, gilla. Likea, det var även den där hunden att skicka upp i rymden. Jävla sjuka män det där. Men det där var allt från måndagsvloggen. Glöm inte att gilla. Så hörs vi nästa video. Tack och hej. Leverpastej.